deras skivomslag. Den går till fler till B-title till sidoplan. Jag är ingen som chansar, men handsken är slängt. Svensk rap med sprängkraft som Alfred Nobel. Tro mig, jag låter hatare smaka. Rapper inte rap förrän det är rap på germanska. Jag brukade vara en stolt, hetlig svensk. Älskad av alla, till och med chefens vän. Men fler fick mig att sälja Volvon. Nu gör jag natten till drive-bys i en Mercedes-Benz. Låt oss kalla det en galen grej. I en Forbina lämnas kustbevakningen bakom mig. De kan stanna kvar i sandlådan. Och det här är inte Saltkråkan. Men span i min hands båtar. Det kallas pengar, om pengar det är makt så. Borde Märta äga halva världen de facto. Jag står för mitt ord, det är det inget snack. Nej, vad om fick han? Vad han fick? Han fick fickkniven, fuck off. De som battlar med lämnas i bitar. Inte som av V-type, men B-type en knivfight. Ickbina i Berliner av svensk stål. Laddad att attrahera brudar som James Bond, eller som hjälten i Dags 4. Alla de som inte ska flyta avslutas. Tiden är runnit ut för rappare som ska skjutas. Men gäller det fler slänger jag mig fram och tar kulan. Det smäller som vid 11 september. Hämtar en kaffe och kassörskan inne på 7-11. Lägger mina köttbullar i hennes mun. Kallar henne för Pippi Långstrump i sängen, en liten svenska modell.